2. Idag tänkte jag visa lite vad den här damen har lärt sig i trickväg framförallt. Allmän lydnad och så tänker jag inte visa nu för det blir mycket i en film. Hon har inte lärt sig sådär jättemycket i trickväg än för jag har mest fokuserat på den allmänna vardagslydnaden. Men lite grann kan hon. Hon har en favorit idag framförallt som hon gärna kör och det är sitt fint. Som jag inte har döpt till sitt fint utan jag har döpt bara till något, bara till fint. Som ni ser. Och det gör hon väldigt gärna. Så vi får se om hon lyssnar på mig idag eller inte. Vad jag använder som belöning idag är något av hennes favorit som faktiskt är kattgodis. Väldigt proteinrik snack som hon faktiskt älskar. Och den kletar inte så det är rätt skönt. Tack, tack. Men vi ska se om hon vill lyssna. Kom! Vi börjar med favoriten. Fint! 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 Kom igen. Jämn, det var rätt. Fint! Snyggt. Sitt. Pan. Ordentligt. Bra. Snyggt. Ska du rulla? Bra. Sitt. Får jag ta sen? Tassen. Bra, duktig tjej. Ska vi vänta? Ja, jag vet. Så. Kaosigt. Han tycker inte kaosgodiset är precis lika gott. Vänta. Det ska han inte ta. En fin kaffe. Är du galen? Kom här. Är du galen? Är du galen? Kom in då. Är du galen? Ja. Ta katten. Sitt. Sitt. Är du söt? Är du en knäppis? En quiz. Ja. Du DJ. Sitt. Du quiz. Ja, du är crazy dog. Du DJ. Jag tror att det är det hela.
Ja, just det. Detta kan vi börja hålla på att lära oss också. Just in. Hoppa ni. Hoppa ni. Kom. Vad snur du? Du, DJ. Varsågod.